God morgon! God morgon! Shabla! Idag ska vi fan köra den mest ultimata Uber Uber Mega Pung ordvitsetävlingen. Ja, vi är nervösa. Vi är nervösa, det är nämligen så här, förra gången så frågade vi, tycker ni shablar där ute att vi ska ta hit den självaste Göteborgs kungen av skämten, Glenn Hussein. Och då sa ni så här: för i helskotta grabbar, gör det. Vi har kört VM, vi har kört OS, JLC mot Glenn Hussein. Har du förberett dig länge? Ja, det är väl sedan 2016 i alla fall. Fan vad trevligt. Jag har väl på ett sånt. Underbart. Du då, hur länge har du kört Göteborgsskämt? Ja man, herregud, jag har ju varit i 30 år. Med olika, i olika sammanhang, med olika dårar. Just det. Har du sparat den bästa till idag? Ja, förmodligen. Jag vet inte, jag har ett par stycken som jag tycker är lika bra. Du får vända upp och ner på pappret där, för nu kan vi tjuvkika där. Ja, jag tror att det inte var en text jag har skrivit. Vi gav ju bara Glenn penna och papper för 10 minuter sedan, så han visste inte vad vi skulle göra idag. Så han, vad är det vi ska göra? Vi ska köra ordvitsar. Ja, ge mig penna och papper. 10 minuter sedan. 15 stycken. Men det är helt som är kul att man inte vet någonting. Så kommer man bara och så, wow, kör vi. Exakt. Ja, exakt. Det är sant. Ja, och sen plötsligt är du naken mycket. Vad sa du naken? Glenn ligger naken på bordet här. Glenn, vet du vart norrmännen köper sitt hårgelé? Nej. I Frillesås. Ja, bra, Kalle. Ja, var bra. Okej. Då fick tänka lite där först. Ja. Du, vi fick också poäng där. Ja. Kalle, varför? Ja, ja, men jag skrattade när jag skrattade. Jättejätt. Ja. Vet ni varför tomtar eller på könssjukdomar? För han har sin rengjord. Ja. Ja. Ja, okej. Okay. Hur Glenn? Ja. Varför är det ingen snö på gatorna i Glasgow på vintern? 1 miljon skottar. Vem sköter tomtens ekonomi? Vi vet inte. Businessen. Det var. Hur vet man att ett fiskenät är från Grekland? Tzatziki. Exakt. Man märker ju nu genast här, det är 30 år erfarenhet. Märker ni det? Det är värt en applåd där, tycker jag. Kalanka, Fantomer och Bamse har hittats döda. Polisen tror att det går in seriemördare lös. Vad gör tandläkaren på lunchen? Käkar. Checka. Inte dem alls. Lilla Ida och hennes mamma är ute och åker bil. Resten slår in en stor jävla dildo i framrutan. Då säger lilla Ida, vad är det, mamma, vad var det? En insekt. Då säger lilla Ida, och jävla vilken kuk den är. Ja, den var bra. Jävla vilken. Okej. Ja, det var riktigt bra. Fan, då tappade vi 3. Ja, ja, ja. Hur får man upp veden till övervåningen? Nej. Man får la elda upp den. Ja, den är rätt bra faktiskt. Jag har aldrig hört. Shit, alltså, jag måste bara säga det, Glenn. Vi har gjort det 2 gånger innan. Och det har aldrig varit så här många poäng till höger och vänster. Alltså. Det är mycket svårt, men jag tror det är för att vi är spända också. Ja, så det blir vi är lite nervösa också. Ja. Jag är förkyld också. Ja, just det, det är det. Det kom in en dam i en sexbutik och så går hon fram till dildohyllan. Så säger hon, vad kostar den röda där? Tyvärr, den är inte till salu, det är en brandsläckare. Ja, men det sättet du säger det på också. Bra, Lukas, håll dig nu. Captain, do you know where we are? Of course. Vad fan var det för någon? Of course, ja för fan, ja nu. Ja, det tog ett tag för mig också. Ja, of course, ja för fan.
Snövit har blivit utkastad från Disney World. Hon ertappades sittande över Pinocchios ansikte och skrek: "Ljug din jävel!" Kämpa Karl! Mm. Glenn? Ja? Vet du vad cigarettrökarnas korplag heter? Nikokick. Jag skulle sagt fimpar eller någonting, men vad fan det gick ut. Ja, men det är skitbra. Den hade också fungerat i försäkt. Nej, inte riktigt tror jag. En bonde får en ny granne. Då ska han ut och plöja råken, så lämnar han två fyrkanter. Så frågar jag bonde, vad fan, varför lämnar du de första fyrkanterna? Ja, där hade jag min första kärleksupplevelse. Jaha, den andra då? Där stod hennes mamma och såg på. Åh, herrjävlar, vad sa hon då? Vet du hur bönderna skyddar sig mot solen? Nej. Solskyddstraktor. Mm. Ja, se på fan. Eller som polisen sa, se på fan. Alltså, ja. Jesus hade en simtävling med lärjungarna. Vem tror du vann? Jesus. Jajamän, på walkover. Vet du varför jag alltid åker hem där? Ja, det bör man ju klara då, men nej. Nej, men det är för att jag skyller mitt ex 2000. Det blir ju inte lika roligt nu då. Får en muslim kolla på filmen med Kevin Bacon? Vilka är mest aktiva i skogen? Träna. Ja. Två hingstar står i hagen och pratar med varandra. Säger ni, jag hörde att du blivit kastrerad. Ja, fan vad lack jag blev. Nu är det så här att det är en göteborgare som går in i en sexbutik i Stockholm. Hallå du, har ni broccoli här? Nej, snälla då, det här är en sexbutik. Jaha, har ni dildo? Den kunde jag, ja. Men jag tycker den är jävligt bra. Den är bra. Den håller i alla sammanhang. Den är riktigt bra. Ja, den är skitbra. Det var två gubbar som började kröka, sen slutade de på en bordell. Och bordellmamman såg att de var dyngraka, så hon skickade in två uppblåsbara barbare i varsitt rum till dem. Så snackade han som vi dagen efter, sen så sa han, hur gick det för dig? Nej fan, jag somnade fort som fan. Du själv då? Nej, jag blir konstigt, sa han, för att... Jag bet henne i bröstvården, så la hon bra skit och flög ut genom fönstret. Ja, det var bra. Det var bra. Fan också! Båda är för milda. Ja. Helvete alltså, också. Jag glömde ta fram det säkerhetsvapnet här och det är sex här. Vad heter världens sömnigaste man? Oj. Nej. Jesper. Ja, den var bra, det tycker jag. Den var jättebra. Ja, den är faktiskt bra. Den är så kort och bra också. Ja, den är bra med hans dialekt också. Ja. Jesper. Vi pratar ju så hemifrån. Häst, säger vi. Det var två dvärgar som har varit ute och krökat lite. Och så hamnade de med två brudar på ett hotell. I rummen bredvid andra. Så gick det en halvtimme, så hörde han den ena dvärgen från det andra rummet. Jag kommer! Jag kommer! Jag kommer! Och han blev helt knäckt. Han var helt knäckt. Det hände ju ingenting för honom. Han fick inte upp den. Ingenting. Så träffas de dagen efter. Då frågade han. Gick det för dig igår? Nej, jag hörde när du skrek där. Att nej, då sjunker allting för mig. Jag kan inte vara med längre. Hur gick det för dig själv då? Då måste gå ett skitbra. Skitbra? Jag kom inte ens upp i sängen. Jag kommer. Fy fan. Ja, det var bra. Ja, det var riktigt bra alltså. Glenn? Ja? Varför gillar alla ambassadörer Tex-Mex så mycket? Tex-Mex.
Du blir inte glad av vad det är, för jag vet inte vad det är. Men nej, jag har ingen aning. Det är internationella. Va, tyvärr är jag helt borta. Internationella. Vi kom in en dam. Skulle också kolla på dildos. Och så frågade hon, den blåa längst upp där. Vad kostar den? Du menar den där med vit topp? Ja. Då ropar han inte i lagret. Så. Olle! Det är en käring här som vill köpa din termos. Vad är min fönsterskråpa? Ja, den är nämligen putsväck. Mm, det är bra. Ja, Jonas. Ja, ja. Det är bra. Vad är det för likhet mellan en terrorist och en ishockeyspelare? Nej. Is. Mm. Jag jobbat, grabbar. I vilken stad finns det flest pirater? Arboga. Det var under påsken. Kom in en kille i en butik och frågade, har ni påskris? Ja. Kan jag få det i en påse? Nej, vi har påskris. Ja, men det var allt för idag. Det var allt för idag. Tumma upp detta om ni tyckte det var skoj. Kanske är det så att vi får en revansch. Mm. Vi vill ju ha en revansch. Mm. Mm. Men det får ni skriva i så fall, och så får ni berätta det för oss. Då får det bli lite mer planering. Ja, lite mer planering kanske. Och vi kanske kan våga steppa upp lite mer. Lite mer. Mm. Vi kanske sitter i 5 timmar och drar 4000 skämt nästa gång. Det kanske på någon läskig plats, på någon upphöjd, jag vet inte, fan något. Jag vet inte. Eller hemma hos Kalle, det är ju det är läskigt. Läskigt. Det ser ut som fan. Mm. Vill ni höra mer av Glenn, så tycker jag ni ska lyssna på deras podd. Gött denna. Den ligger här nere i länken. Den här mannen har varit med själv. Ja, så är det. Gästat. Skitbra. Ja. Han hade en historia där som vi inte kunde dra faktiskt. Nej, det gick inte. Vi var tvungna att kapa den. Oj! Ja. In och lyssna tycker jag. Vad var det för historia nu? Ja, tack för idag! Känner mitt golv vibrera. Har 100 vänner i min lilla trea.